Oh. Gud, kan behöver man inte skölja, va? Jo, egentligen skitsamma. Lite dit chans. Lite skitrens i magen. Jag har inte tvättat händerna så jag har tvättat toan. Nej. Jag vet att jag har alltid när det är kaos. Nej, det är perfekt. Antikosin, medicin. Och alltså, hjälp. Fy, vad äckligt. Nej, mat. Men vadå, vad fan vill du ljuga? Alltså, så mycket mat. Men vadå, var har resten av maten då? Köp jag när jag ska äta. Men det är sant. Nej. Alltså alla ni som tittar på det här, gå in och titta på min Instagram. Ni har en bild där. Vad fan säger du? Jag har fått inga jävla dårar. Hur kan du säga så? Jag körde drama på fyllan. Du var inte den enda alls. Åh, det här så söta ni. Jag trodde hon skulle bli. Antoni och Maggie. Vi skulle leva den kärlek. Antoni och Maggie. Lämna inte mig. Lämna inte dig. Så mycket mat. Men vadå, var har resten av maten då?